se om andra halvan steppar upp. Han skulle typ åtminstone få typ 4 GX-ar eller bättre typ. Så vi får se. Då bör vi minst tappa upp. Vad är 2 på förresten? Secret Rare. Oh, Arctic Gear i alla fall. Den är nice. Vi fick en Sorora. Och så fick vi en Metal Goggles Secret Rare. Oh, den kommer nog hamna direkt i samling. Jag som jag har inget behov av att spela med Secret Rare-kort i lekar så. Jag har typ wildcard-kortet då. Så det ska kring... Det brukar i alla fall, när jag sett andra öppna, så är det typ 4 stycken GX-ar och sen... Oh, jag ser en team-up här, tror jag. Eller en GX åtminstone. Ja, det ser ut som en tag, en gul på kanten. Oh, full art! Där, nu händer grejer här. En Molliga reverse och en Moltres. Hollow rare. Just det, den enda du fick innan i den här lådan var en Combalion, eller fick du något mer? Jag fick... vad var det jag fick? Empress. Ja, just det, var den också. Ja, ni gjorde ju... Reverse... Charizard och en... Titta på ena sidan, nice. Som är det bra. Nice. Men om den är lite mer eftersäkrad än vanliga Charizard. Jag får 2 Charizard i den här lådan i alla fall. En buff packing. Yes. Jag fick båda friskkort jag sökte i alla fall. Coco och Shane. Oh, Coco också. Och så börjar sitta och fundera vad för slags lek man vill bygga sig. Ja, man har ju en lite mer valmöjlighet än innan i alla fall nu. Ja, du har ju det. Vi hade ju... Ni hade ju redan det mesta, men... Dubbel Ninetales. That's lucky, eller? Tror det. Jag tycker bara att vi är så. Lite mer tur åtminstone. Vad är det? Ska sida nummer 2. Jag kan ha missat sliva någon reverse. Så kolla det sen. Jag har skippat sliva dessa månader nu. Ja, den var bara så. Ja. Nej, det var den jag skulle sliva också. Ninetales. Jag höll på att glömma bort det. Riktigt fin kort. Oh, Sabrina i alla fall. Vi ser den nog en. Det är korten som jag gillade under pre-releasen. Jag fick ingen Sabrina på pre-releasen. Jag har inte testat spela med den alls. Så. Det är lite rolig under bara över den. Exempelvis om man skulle få andra kort som jag skulle sluta handen. Förmodligen får du dra upp den. Man vet aldrig. Charmander. En till Nidoqueen. Så nu i alla fall så kan jag bygga en Nidoqueen-lek. Nice. Efter pre-releasen av det här så... Oh, jag ser något fint här bak. Jag fick också en vit kod här. Jag har ingen aning vad det kan vara ens. Vad fick jag också? En Jirachi. Oh, nice. Jag har också fått 2 nu. 2 Jirachi. Sen reverse en vanlig idag så. Jag hade tur på pre-release-versionen. Ja, så det är helt, ja. Ska vi ta det här borta? Åh, en vitkort. Oj. Det här kommer vara en fin hit. Ja, det tror jag också kommer vara. Mighty in reverse. Och det Magic fick, Baylord. Du fick det kortet jag ville också ha. Vilken då? Magikarpen eller? Magikarpen. Det är säkert inte borde vara bidrillen då. Cobalion full art. Nu är det bara en... Jag trodde det skulle vara en full art trainer när jag såg bara allt silver på kanten. Men så var det den. Jag tyckte det är stor chans alls att få... Alltså 2 av samma... Vad heter det? GX. Det skulle varit nice på en till Pika-sektor. Det kan ju gå om man får, vad heter det,
olika art på den. Du har ändå paket, eller små paket här nu. Ja, ja, extra paket. Rick, i alla fall Gang of Mimicry på den här. Nu... Det oh! Ja. Nu kommer den. Nu händer grejer. Nu händer grejer. Gang of Mimicry, du fick också vara samtidigt. Ja, samtidigt. Ja. Damn. Jag borde att min... Jag är en rätt stor chans att få en till hit. Den här. Ja. Vad är det för? Jag drömmer. Nej, ge mig snålaxen nu då. Då blir jag riktigt jäkla glad. Perfect. Och en rainbow rare. En rainbow rare vadå? En sinrar. Ja, det är någonting då. Ja. Inte rätt snabbt man kanske eller inte spela med den, men... Mm. Det var ändå rätt cool. Lamington on Rick, Erika. Mm. Ja. Jag har inte fått någon håll av Erika, jag bara fick ju bara reverse. Mm. Nu är jag det. Det kan finnas en till GX i min, men... Det är ändå ganska många paket kvar, så. Ja, sen har vi de där andra åtta också. Så vi får se vad som får det bli av det här. Jag skulle säga att det är hyfsat nöjd i alla fall. Ja, det är dock det. Nu har jag blivit nöjd. Nu har de gjort sitt värde tillbaka. Jag skulle däremot vilja ha en Snorlax också. Ja, det är den man vill ha. Mm. Alola, Marowak, Electrocharge Reverse. Får jag Snorlax i Reverse. Då, eller såhär, Reverse, Flirt, då är jag... Då är jag komplett alltså. Jag börjar öppna lite snabbare. Jag har sett de flesta korten. Kollar jag bara ifall det är något intressant. Mm. Ja, det här är ju Tyranitar. Den här tror vi på. Jag tror inte på den. Tror inte på den? Nej. Det. Nej, det där sa jag men... Så någonting, men... Pocket-com, så det strikar. Tre paket kvar i boxen. Jag vill ha en hit till. Kan det bli så last pack magic, eller? Jag gissar på näst sista kommer vara. Oh, här! En full art trainer. En till, ja. Eller? Nu har du två sådana. Ja, vi har de andra tjejer de här. Jag tror att de är... Full art trainer var inte dumt för det, men det är sådana jobb. Vad sa du? Full art trainer hade vi haft. Alltså, vi har fått två wildcards. Mm. Så om vi får en hit till så kommer det mest troligt vara en GX. Pukit har en kille för oss. Och som inte får något i den här så var det ändå en väldigt bra låda tycker jag. Jag håller med. Det var en vit kod, så hoppet lever. Pocket Communication. En till Mac i alla fall. Oh, det här gillar vi. En Reverse Redactive. Ja, det var bara en Serora. Håll då. Ja. Men den nya Serora var ganska bra, eller? Nej. Det var nya GX. Det är GX i Lost Thunder. Den här verkar inte... Det gör 120 damage för två lightning och colors, men det gör 20 till sig själv. Så jag kan ju bumpa upp det rätt hårt med electro powers, men jag var ändå lite... Nu är vi inne på bonuspacken. Nu är du redan där alltså. Ja. Jag har ändå några paket kvar. Den här tror jag kommer vara intressant i. Nu drar jag den där i spel. Tamponia. Galvantula. Return label och Kabutops. Hej. Hur tur man har med sin singel, bliss, eller... Ko, eller vad heter det?
Grimer, Skarmory. Mr. Mime GX. Ja. Nice. Den är ändå ganska jobbig. Den är billigt lite. Den var extra booster som han inte har snälla mot mig. Inget intressant där. Hälften har öppnat och jag bara varit gröna koder. Jag hoppas på de sista fyra. Det här är som en vit kod, va? Ja, vit kod. Då är det två vita koder i rad nu då. Nu fick jag en vit. Vilken till Dragonite. Vad ser du på då? Ser du vad han är fint där alltså? Ja. Vit är ju hollow eller bättre. Så. Mm. Grön om det är bara en vanlig rare. Du kan ju få priskort även fast det är en grön kod också. Har du dragit något pris? Men... Jag har dragit Black Market. Ja. Och Coke tog du det? Ja, och Coke också, ja. En till Mr. Mime. Och jag har ju typ bara en i sin lek. Alltså. Mm. Nu då? De här bonuspackerna jag köpte var ju inte värda pengar. Så. Men vi får se. Vit kod. Parras och en Ferrothorn. Sista är mitt sista packe nu. Lite ladd för åtminstone. Mm. Riktigt färre. Var det från Elite-chain-boxen eller andra apps? Ja. Ja. Den i Elite-chain-boxen här i. Cosmog och en till Charizard. Någon grön. Men... Nej, de extra boostersna var inte bra alls. Var det en hollow bara? Ja, jag missade mig, men åtminstone vanlig. Mm. Så, ja. Helt okej. Puls. Ska vi sortera och se vad vi kan bygga?